heta? Jag ska heta... Poop. Alltså det är så mörkt i mitt rum så jag ser inte att jag skriver. Jag skriver rätt faktiskt. Okay. Nice menee. Ja, det är mer regler. Det är ju gamla fel. Mayfair. Nice man, what have I done? This is cool. Jag är inte negarsle. Och det är super... Hopp, nice storyline. Run boy run. Kan man ta den här stolen? Åh, man kan säga det är som Oblivion, man kan lyfta så allt skit. Om vi tar med sig den här stolen så kommer man så att rapa alla dem som kommer och bara RAR! Lyft upp det. Stone the gates! Wow, wow shit, man kan inte bara öppna. Det gick nästan igen. In, hold down left. Jaha. Oh jävlar, det går fort. Fan, man har så mycket inte... Hater av det. Vad fan var det där? Vad är det bra för? Darkness, your insanity will slowly drain. Man har ju för fan ingen HUD, det fan ska man kunna veta vilken pool man har. Oh, jeeves, jag har en loading screen. Det fanns inte ens någonting på den där första saken. Måste man loading screen? Bättre än den var den här i mitten. Jaha, nu åkte den här dörren upp. Först var en lås och bara tog upp den här. Ja. Men det var inte vad ADHD. Alltså allting bara skakar. Det är typ så här. Typ, nöten function här alltså. Woohoo! Det är mycket bättre än det här spelet, det är typ som wow. Det är L3-banan. När man är inne i den där Cortana, fan vet. När man är inne i den där saken. Jag fick det här på Tinderbox. Fuck you. Den är liksom snabb, men den är ändå långsam. Men det är ju bara en lås. Det är bara en lås. Men... Det är bara en lås. Fastlimmade apen gick sönder. Kommer att slå ihjäl mig. Ja, det är typ en... Oh, den där lila går ju bara hit. Åh, mysen. Kolla, en spak. Till loading, vad fan? Den var nästan bra ju. To run, hold on, left shift.
Alex. In a manner of speaking. Come, bring the lamp. I don't believe I have. Is it connected to the... Jajamensan! Jag kommer backa in med lastbilen. Jajamensan! En iPad? Nej, det var ingen iPad. Whoa, vilken jävla nice ending det var där. Vad fan, här var det rätt hämtig eller så. 16th of May, later that eve, tomorrow. Open. Fan, nu var det värsta open world här. Tänderna igen. Jag var nyss en grotta, nu är jag i tusen igen. Nu har jag jobbat nyss, nu har jag inte. Ja, men... iPad! Måste man göra allt
någonting med hand. Och den finns en strupjävel. Nej, det hänger en tavla överallt på vägarna. Och tågrad. Antingen så är de här tavlorna någonting speciellt i spavet. Jag lyfte upp en jävla kruka och så gick det sönder. Jag var inte beredd på det, ingenting har gått sönder hit. Nej, är vi på hon eller?